Den här genomgången tar upp vad som menas med ränta och hur man räknar med ränta. Och ränta är det en person eller ett företag betalar för att få låna pengar, till exempel av en bank. Du kanske lånar ut pengar till banken som du får ränta på genom att spara pengar. Så ränta är alltså lika med kostnaden för att få låna. Och räntan eller räntesatsen brukar anges i procent på lånebeloppet, alltså på det du lånar eller på det som du väljer att spara i banken. Och det brukar avse ett år, man beräknar alltså räntan på ett helt år. Räkna med ränta, det gör man på samma sätt som du brukar räkna med procent. Och delen när vi pratar om ränta, det är lika med räntan i kronor. Andelen är lika med räntesatsen, och med räntesatsen så menar man räntan i procent. Och det hela är i det här fallet lånebeloppet, alltså det du lånar eller det som banken lånar av dig när du sätter in pengar. Så då kan du alltså använda det här sambandet, den här formeln som vi brukar använda. Och då vet du att andelen är lika med delen delat på det hela. Andelen som då alltså är räntesatsen, räntan i procent. Delen som då är räntan i kronor. Och det hela, alltså beloppet man lånar. Och då tar jag ett exempel. Rickard lånar 20 000 kronor och ska betala 5% i ränta. Hur mycket betalar han i ränta på ett år? Ja, vad vi då ska räkna ut, det är alltså delen, räntan i kronor. Och räntan i kronor, det är ju samma sak som 5% av 20 000 kronor. Och det kan vi beräkna på olika sätt. Om vi då väljer att göra det med decimaltalsmetoden. Vi hade ju också kunnat ta 1%-metoden, men med decimaltalsmetoden så blir ju det 20 000 gånger 5% som ett decimaltal som ju är 0,05, och det är lika mycket som 1000 kronor. Så det är alltså vad personen får betala för att få låna de här 20 000 kronorna i ett år. Så förutom de 20 000 kronorna så måste Rickard betala tillbaka de där 1000 kronorna efter ett år. En del banker de kräver en avgift för att lägga upp lånet, och det kallar de för en uppläggningsavgift. De kan också ta betalt för att skicka ut räkningar till låntagaren som de kallar för fakturaavgifter. Dessa avgifter ska räknas med den effektiva räntan, och den effektiva räntan den beskriver den faktiska kostnaden för att få låna, alltså vad det egentligen kostar. Och i den effektiva räntan så ingår också de vanliga räntekostnaderna. Så den effektiva räntan är alltså lika med räntan i procent eller kronor som tar med alla avgifter som låntagaren måste betala för att få låna. Om vi då tar ett exempel på hur det kan se ut, så tänker vi oss att Lisa köper en ny kamera. Hon lånar därför 5 000 kronor på ett år med räntan 6%. Men dessutom betalar hon 295 kronor i uppläggningsavgift samt 25 kronor varje månad i faktureringsavgift. Vilken är den effektiva räntan i procent? Ja, för att ta då reda på hur mycket den hela kostnaden är för att få låna, så börjar vi med att beräkna räntan i kronor, precis som vi gjorde i fallet med Rickard. Och den är ju då 6% av 5 000 kronor. Och med decimaltalsmetoden så gör vi om 6% till 0,06 och beräknar 5 000
gånger 0,06. Och 5 000 gånger 0,06 det är 300 kronor. Men det här var ju inte den hela kostnaden för att få låna. Utan den hela kostnaden för att låna, förutom de 300 kronorna, så var det ju också en uppläggningsavgift på 295 kronor samt 25 kronor varje månad. Och det var ju ett lån på ett år. Så vi har 12 månader, så därför får vi räkna 12 gånger 95. Och om vi då beräknar detta så får vi 300 plus 295 som är 595. 12 gånger 95, vi måste ju beräkna multiplikationen först. 12 gånger 95, det blir då 300. Ursäkta, här har jag skrivit fel, det säger 12 gånger 25. Det var ju 25 kronor varje månad. Och 12 gånger 25, det blir då 300. Och 595 plus 300, det är 895 kronor. Det är alltså vad det faktiskt kostar i kronor att låna de här 5 000 kronorna på ett år. Och vad blir då den effektiva räntan i procent? Ja, då får vi ta delen som då var 895. Och så delar vi det med det hela beloppet var 5 000. Och 895 dividerat på 5 000, det är 0,179. Alltså 17,9%. Och den effektiva räntan, att den då är 17,9%, det betyder att räknar man ihop alla kostnader så kostar det alltså 17,9% att få låna 5 000 kronor. Och det är ju ganska mycket mer än de 6% som räntan var på.